Så då välkomnar jag er till dag 3 av Operation Redline. Situationen är sån att fienden, de vet väl att vi kommer. Vi har ju stört dem innan. Rules of engagement är samma som innan. Ryssland har idag har utökat sin no-fly zone på grund av terroristjakt, quote unquote. Men med tanke på hur uppdraget är uppbyggt så tror jag inte att det kommer att påverka oss överhuvudtaget. Vädret är heltäckande molnighet med en lägsta molnbas på 6200 fot. Det blåser lite idag, 16 knop, 57 grader, alltså nordostlig vind. Temperaturen är runt 20 grader. Och klockan är 8 på morgonen. Vi försöker hålla oss till 60 minuters speltid som tidigare. Uppdraget idag då är primärt att slå ut SA-10 och SA-5 i det södra luftförsvarsområdet med kryssningsrobotsanfall. Så Hornet-grupperna är fulladdade med SLAM-ER. Och vi har även Tomahawks från ubåten som kommer att slå till mot SA-10-anläggningen. Så att det enda hotet vi har då när vi är här nere i dalen, det är ju fientligt jaktflyg som kommer att kanske blir nyfikna på oss. Men det är ju stridsledarnas uppgift att varna oss för dem. Vi har också en gräns till Israel här nere i söder som vi inte ska korsa. Och sen har vi då uppdragskorten med Sting Flight. Startar och landar på Stennis. Om ni av någon anledning inte kan landa på Stennis så har ni alltid Akrotiri. Det är Shooter, Sponge, Pagan och Biscuit. Och ert jobb är då SA-10-anläggningen. Och här har ni brytpunkterna då. Brytpunkt 1 är Bullseye och brytpunkt 2 är SA-10-anläggningen. Men ni kommer ju aldrig flyga här över om ni inte absolut måste. För ni kommer ju skjuta robotarna någonstans utifrån havet. Antar jag. Primära mål är tracking radars och sekundära mål är search radars och launchers. Vi är när klara. Vi ser det klart. Spons är klar. Och Pagan är klar. Det är jävligt uppfattat. Då tycker jag att vi drar iväg och försöker samla formationen på väg mot brytpunkt 1 då. Målpunkt är brytpunkt 2 och om ni inte kommer ihåg hur ni använder de här sakerna som skattebetalarna har gett oss så får ni skylla på kongressen. Starta i egen tid när ni önskar. Ja, jag startar efter dig, så du ligger på min höga sida så man vill stänka. Pagan iväg. Spons och lyft. Akrotiri Traffic, Rattler, taxa. Ska du till månen, kör du? Biscuit iväg. Bana 28. Bang! Boom! Straight to the moon! Nej, men jag tänkte ta lite höjd. Nej. Borde vi ta ut en spridning så inte alla robotarna kommer från samma håll? Jag har den här känslan av att den spridningen kommer att komma för rent naturligt. Men jag tror att det är bättre i sådana fall att vi skjuter
samma håll, samma riktning av anledningen av att då blir det som en ström av robotar istället för att robotarna från andra håll kan skjutas ner av olika system. Om alla flyger samma färdväg, då är det bara ett begränsat antal system som kan öppna eld mot dem. Check. Vägen är snart i kapp. Spanstrom, Vägen. På min datalängd ser det ut som att du har flygpunkt 1 som målpunkt. Dubbelkolla så inte det stämmer. Jag bytt till punkt 2. Tätt till Madde, jag har lite okända kontakter på min radar. De reagerar inte på ISS, kan vi kolla? Ja, jag ska undersöka saken. Alltså, kan vi inte skjuta snart? Vi börjar komma väldigt nära. Okej, då ställer vi in målpunkt 2 och öppnar eld. Eldgivning efter eget gottfinnande. Jag har bara grönmarkerade flygplan på min karta. Så att jag ser inget direkt rött hot runt er. T1, klockan 12.43 nautiska är neutral. Klockan 2 är också neutralt. Däremot riktning 133 nautiska, där har vi ett fientligt som startar nu. Bubber, stink flight, ropar iväg, happy hour. Jättebra. Wire. Yes, jag vet. Lite ringrostig. Det startar tre stycken MiG-29er från Sagal flygplats. Riktning 090, 64 nautiska från er. Du kan dra iväg. Red flight, mission accomplished. Återvänder till bas. Vän om det gäller också er. Rattle flight, alla era SA6-or nedbekämpade. Det vet vi inte, men vi tror det. Behöver ni ombeväpna? Shooter drar iväg nästa last med robotar. Bättre lycka denna gång. Spars drar iväg sina. Vi ska skjuta iväg sina, för jag har gjort något, jag vet inte vad bara. Mover, sting flight, happy hour, andra lasten robotar på väg. Ja, jättebra, lycka till. Vi ska gå in... Jag kan inte ta en fingrar till det här, ofta. Yes, Rattle 4, final, aktiv.
henne står ju Sting 3 sin approach. Nu sitter jag på en ganska kort ingång på Stennis. Kör på tätt, jag tar ett varv till. Gott. Sjur har parkerat Stennis och är undan för er. Peppe, är du som ligger jättenära nu? Svar ja. En havsmil. Perfekt. Då gör jag min break så kommer jag in bakom dig. Pigen, hur långt är du? Jag är 6,2 miles framming. Jag gör min break om 10 sekunder. Kan vi se, då är det väl du med vattning då? Nej, Raptor 2 går in på landing.